Fransmännen kommer. Prepare for battle. Mitt barn, du vet vad du ska göra. Hej mina barn. Tjena mors. Idag har jag fått en uppenbarelse. Olle Bergen kom till mig. Han sa att med er hjälp skulle jag kunna återerövra borgen Rosenheim. Ja men gud, vilken bra idé. Vi kör hårt. Då så mina barn, följ mig. Merd! Svenskarna, de kommer! Men vad är det de har med sig? Är det en vit snögubbe eller vad? Ah, mon Dieu! Är det inte min lilla mu, min pappa? Jag har sökt land och rike efter dig. Nämen, Florian. Jag älskar ju dig. Oh, je t'aime också!
action! Nej, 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 nej! Sluta kittla mig! Take 41. And action! Oh mon dieu! Är det inte min lilla mumin tro... Cut! Take 42. And action! Ah, mon dieu! Är det inte min lilla kärring... Cut! Take 43. And action! Ah, mon dieu! Är det inte min lilla, lilla my? Alltså, ah! Jag kan verkligen inte göra, alltså det blir bara fel, jag kan inte säga det, jag kan inte säga det.